Hallå allihopa och välkommen tillbaka till en ny 90GQ-video. Idag så hade jag tänkt att visa först det här nya området som jag och Jeff Dell har byggt. Och sen så får vi se vad jag gör. Jag kanske bara fortsätter med mina vanliga rutiner som jag brukar göra. Ska jag vara helt ärlig så har jag inte spelat Minecraft på någon vecka nu. Så jag har glömt bort lite vad jag höll på med. Men i alla fall, det här är ett nytt område som har kommit upp. Det är inte helt färdigt, som ni ser. Fönstren är inte riktigt. Ja. Men det här är ett nytt höghusområde som jag och Jeff Dell har byggt. Om vi ställer oss här borta så ska ni se att det står... Ja, det är lite så att se bland träden nu, men det står Jeff Dell Tower i alla fall. Detta är Jakobs torn och sen så har vi mitt höghus här. Och detta var faktiskt en timelapse på när vi byggde. Tyvärr, kanske inte den delen tyvärr. Men jag kan visa att det jag lyckades spela in med timelapsen. Och det kommer nu. Så det är Jakob, han är väl den som har typ inrett mest, ironiskt nog. Och så har han en shop här där jag säljer lite nether-saker här. Och han säljer det mesta här. Så det är, det är något nytt som har kommit upp i Osiria. Och sen så har Miniflu byggt om sitt höghus som var lite mer åt medieval-hållet kanske förr typ. Inte medieval, men alltså trä, sten och sådana grejer. Så det håller han på att bygga om. Och sen som ni såg i förra avsnittet, Robban höll ju på med kyrkan, vilket jag tror är färdigt nu. Så det kan jag visa in, eller visa er. Nu. Han har inte gjort inredning som en ganska vanlig standard i vår stad. Men alltså, kolla den här kyrkan. Det är ju en kyrka som är baserad på en riktig kyrka som finns i Sverige. I Uppsala tror jag det. Osäker vad den heter nu, men den finns i Uppsala tydligen. Domkyrkan, något sånt där tror jag den heter. Det är en väldigt fin kyrka faktiskt. Jag hjälpte till han att designa. Han behövde lite hjälp med det. Så det... Ja, man kan inte säga att vi båda har designat den helt enkelt. Han har ju byggt upp den på sön, men vi båda har designat den. Och jag är nöjd med faktiskt hur den blev. Den blev riktigt cool alltså.
Jag längtar tills vi bygger ut mer hitåt, så att liksom, men det ser lite ja, det ser lite fult ut just nu. Det ser ut som det ser inte liksom episkt ut liksom, utan det ser ut som en byggarbetsplats typ. Inte härifrån dock. Här ser du ju, ställer vi oss här vid parken. Ja, nu ser man inte mycket för träden, men ja, det ser mäktigt ut alltså. Det här, ja, den är cool. Förutom det så har det inte hänt så mycket mer i staden. Som sagt, jag har inte spelat på ett tag. Men har jag visat? Jag har inte ens visat den här, tror jag inte, va? Jag är lite osäker om jag har visat mitt museum. Jag visar det igen i så fall. Skulle vara pinsamt om jag visade det i förra avsnittet, men jag visar det igen. Jag har byggt ett museum. Ja, jag kommer inte på fler idéer att ställa ut. Här finns lite så här mini-biomes typ i glasmontrar som man kan kolla på helt enkelt. Så ja. Och sen så fanns det inte så mycket mer åt detta hållet. Men det är någonting som jag gjorde för ett tag sedan nu. Jag bara aldrig visat det. Så jag är faktiskt väldigt osäker vad jag har hållit på med på senaste. Just det, jag har ju gjort arenan, men det visade jag ju förra. Det visade jag ju faktiskt i förra avsnittet. Vad mer har jag hållit på med egentligen? Jag vet inte riktigt helt vad jag har hållit på med riktigt. Jag har typ mest väntat. För det, vi kanske kommer lägga till ett till mod. Som ni ser, vi har ett mod här nere där med voice chat. Och det kanske kommer komma ett till mod där mobgriefingen funkar på det sättet vi vill att det ska funka. För nu kan ju inte vi breeda villagers och sådana grejer. Eftersom att vi har ju mobgriefing av. Och därför ska vi ha ett mod eller plugin eller vad det är för någonting. Som fixar det. Så vi kan breeda villagers och ha sådana grejer liksom. Så det är väl typ det jag mest suttit och väntat på. Annars har jag typ inga riktiga projekt att hålla på med riktigt. Vi kan ju dra till Nether kan vi göra. Jag hade gärna haft med någon i Discord eller någonting. Men det är lite sent nu. Sen vet jag inte, jag är inte helt säker hur mycket de andra i Måns Änglar spelar just nu. Det har inte jag fyllt på. Jag är lite osäker på hur mycket de spelar faktiskt. Just det, jag var ju på ett äventyr. Det är lite sen jag inte spelade in. Jag var på ett äventyr häromdagen. För att leta efter lite saker. Så det är lite synd faktiskt. Det borde jag spela in. Ah, ja. Men det är, jag kanske kan gå ut på något äventyr i framtiden igen sen. Jag vet inte, det har jag inte heller visat riktigt. Vi har ett litet stenlager här. Ja. Där vill jag helt enkelt ha. Det är liksom så här en public. Du får gå och hämta gräsblock, dirt och sten hur du vill. Liksom. Och du får gärna lämna sten och gräs liksom, också. Jag kan visa ett projekt som jag höll på med ett tag. Det var för ett tag sedan dock. Men, det var i Nether. Oh, vad det, kommer jag ens ihåg hur man kommer dit nu. Kan jag försöka förklara? Oh! Jag hade velat haft Robban här egentligen. Ja, jag tänkte först att vi skulle köra ett avsnitt där... Eller att vi kunde dra in Robban så kan han visa ett projekt som han har hållit på med. Som är väldigt mäktigt. Okej, det blev väldigt konstig cut här nu. Men... Vad är det? Hallå? Ja, så.
Tjena. Jag hade inget ljud för från Discord. Jag tror det var mitt.